Förhoppningen på sikt är att kunna göra hållbara lastfordon. Där vi har hög kvalitet på våra komponenter, på våra motorkomponenter. Komponenter som är lätta, som kan integreras i de här lastfordonen på ett smart sätt. Så att vi faktiskt kan möjliggöra de här miljömålen som vi har med koldioxidutsläpp och så vidare. Man tror att gjutjärn, ja det kanske bara är ett och samma material, men det är det inte. Det finns väldigt många varianter därav och det finns en utveckling i detta då. Där man kan ha sämre hållfasthet, bättre bearbetbarhet, högre hållfasthet, kanske lite sämre bearbetbarhet. Vi kan ha en kombination där vi har kanske bra hållfasthet men också hyfsad bra bearbetbarhet. I det här ligger att kunna förutspå det här på något sätt. Så vi jobbar med simuleringsverktyg som vi utvecklar kopplat till mekanikbaserade modeller då. Som vi använder då för att försöka förutspå till exempel skärkrafter när vi skär i det här materialet. Och även vill kunna titta då på i förlängningen om vi gör förändringar i mikrostrukturen. Man vill tänka sig att vi gör nya typer av gjutjärnsmaterial för att kunna så att säga, möjliggöra då mer högfasta material eller mer optimerade material i de här motorerna. Då.